krysset kanske skulle ha valt andra. Och då kommer en utvisning när August Gunnarsson går omkull. Även Djurgårdsspelarna har också till en förstärkning av händelsen, en så kallad filmning då. Vi får se vad domarna dömer för i det här läget. Men att Djurgårdsspelaren ska ut, det tycker jag är... Ja, det tyngsta de har båda lagen. Alén och Tollefsen ska de köra. Det vill de. Alén är ju en tuffing, men Tollefsen är väl ändå nummer en större när det gäller sådana här sammanhang. Nu är bara Gunne bryta, för nu är det mer brottning än någonting annat. Och killar som har varit med i SHL, ingen kastar handskarna heller. Då är det ju automatiskt matchstraff, alltså matchpenalty och automatisk avstängning. Då får vi se vad det blir av det här, om det är... Stannar med två minuter eller vad som händer. Men så här var första läget, utvisningen. Ja, han... benet är kvar, men jag kan nog hålla med om att det är en förstärkning av händelsen där också. Och här ser vi David Rundqvist. 18 matcher i Djurgården, 0 plus 0. 6 matcher i Färjestad, 0 plus 0. Han ville bryta det där för säsongen. Men, som sagt, spelat i båda klubbarna. Men fick inte till det. Och Tollefsen, Alén får åka och duscha. Jag tycker själv att, ja men vadå? Och det här är ju en vinst för Djurgården, ska man väl säga, va? Ja, det tycker jag absolut. Alén får ut Tollefsen. Tollefsen är ju lite av en försvarsgeneral naturligtvis, när Nygren också är borta. Så att, ja, får se vad det innebär. Samtidigt har ju Alén faktiskt plats i 5-4-spelet. Men nu är det Färjestad väl som ska praktisera det. För det... Christian Tollefsen i den här matchen förresten. Han, vi trodde att han klev av efter den första smällen. Tack ner från Holmström som blev 2 plus 10. Poängtera här också att Tollefsen här, man pratar om spelarens ansvar. Han kan ju inte göra någonting annat här. Utan det är inte så att han ställer sig med vilja här med ryggen. Utan han är ju helt koncentrerad på pucken som kommer i runden. Och sen kommer nästa smäll. Skott på, vad fick han den? Han får det precis på foten. Eller ursäkta mig, precis på insidan av knät tror jag att det är. Ja, det är precis upp i knät. Ja. Men han täcker skott. Men han spelar vidare! Ja, han är ju en hårding. Och vi fick inte se, men Holmström...